Ja, hej vänner. Vi säger hej i alla fall tycker jag. Hej. Ja, men jag blev ju glad när jag fick din bok tillsänt mig och fick veta att vi skulle samtala på bokmässan. För jag minns väldigt väl när du var gästforskare hos oss på Göteborgs universitet här. Och när du arbetade med boken och att vi möttes en gång i personalrummet. Jag vet inte om du minns det, men då... Ja, Och då berättade du att du ville prova och ändra om ordningen på Paulus då kända ord om tro, hopp och kärlek och närma dig hoppet utifrån kärlekens perspektiv. Och det är ju precis vad du gör i den här boken. Du vill hellre ha dem i ordningen kärlek, hopp och tro. Och jag gick och funderade mycket på det här efteråt. Jag tyckte det var väldigt tilltalande. Tron har ju fått så mycket uppmärksamhet i kristen teologi och nu hamnar den då sist i den här triaden. Men ändå lite lik Thomas Aquin och kanske så funderar jag på om hopp är möjligt utan tro. Alltså utan någon enda intellektuell uppfattning om att det finns någon annan att relatera till. Någon källa för mitt hopp. Går det att börja där i den ändan? Alltså, vi har ju haft 2000 år där vi prövade att börja med tro och komma därifrån till hopp och kärlek. Men samtidigt har vi glömt insikten som Paulus förmedlade i 13 kapitel i första Korintherbrevet, att hopp och tro dör med oss, men kärlek har evighetens karaktär. Och där tyckte jag var det konstigt att vi skulle börja med det som dör med oss och inte med det som heter så fint på engelska love abideth, det som stannar kvar, det som förbinder oss mest med Gud är inte tro, det är kärlek, för Gud är kärlek. Men å andra sidan hade ju naturligtvis rätt, Thomas av Aquin säger hopp är det som ger oss framtid i vår gudsrelation. Och tro ger oss sanning och kärlek ger oss gemenskap med Gud. Det viktigaste är väl den gemenskapen och inte underordna gemenskapen en slags ideologisk sanningsbegrepp som vi har gjort ofta. Mm. Börjar man med tro är man i faran att gränsa ut andra, att exkludera andra. Börjar man med kärlek är man på väg att inkludera. Men alla tre hänger ihop, du har självklart rätt. Men eftersom vi har gjort det för 2000 år på ett sätt, tänkte jag kanske kan vi börja pröva hur det skulle kännas på annat sätt. Mm. Ja, men det är jättespännande. Men så du tänker, tror du att Paulus hade en tanke ändå med ordningen eller på de här tre? Eller? Ja, alltså han har ju differentierat inom texten och sa att kärlek är det viktigaste. Mm. Men tro, pistis på grekiska för honom var ju ett slags slagord, att man har den rätta tron. Mm. Och den tidiga kristna lärjungarna försökte ju visa till omgivningen att de hade den rätta tron och inte en tron som de ifrågasatte. Men hela tiden har religionsdialogen från början av den kristna historien handlat om vem har rätt och vem har fel. Men det kanske inte är den bästa startpunkten. Det måste vara med. Men startpunkten är ju, vad kan vi lära från varandra om Guds närvaro? Och hade vi börjat med kärlek, kanske hade vårt religionsmöten genom årtusenden sett annorlunda ut. Mm. Jag ska återkomma till det här lite längre fram. Men först, du skriver om hopp. Så vi får prata lite om det där ordet och begreppet först då. Och den gängse betydelsen av hopp i dagligt tal, det är väl ändå att man hoppas på någonting, man har en förhoppning om någonting. Det är kopplat till, eller relaterat till mig som individ. Och det är en slags optimism kan man säga det då, om man hoppas. Men det verkar ju som ganska tidigt när man läser din bok som att det här står faktiskt i vägen för det hopp som du skriver fram. Vill du säga någonting om det? Jag tror inte att det är någonting fel att vara optimistisk. Om du tvingar mig att svara vad jag är, då är jag optimist hellre än pessimist. Men optimism har ju en tillit på att systemet, vad det nu var för system, fungerar. Att meteorologiska vetenskap fungerar och vi vet att imorgon regnar det, skiner solen och så vidare. Att statsskicket fungerar, att vatten kommer ur kranen. All detta är vi optimistiska att detta händer. I vissa länder händer inte det och då blir man pessimistisk när man drar på vattenkran och ingenting kommer. Men den andra skillnaden tycker jag är ännu viktigare, den mellan vad jag anser som hoppets gåvor och olika förhoppningar som vi må ha. Mm. Förhoppningar är personens, mitt och ditt intresse, vad vi må hoppas på. Men hopp som relation är någonting annat. Då ingår vi i en större sammanhang.
Och det är det sammanhang som jag vill utforska i min bok. Vad betyder det att sätta mitt hopp till relation till Gud? Mm. Vad betyder det att mitt hopp springer ur kärlekserfarenhet och ur medvetenhet att Gud är kärlek? Det är en annan grundval för reflektioner om hoppet än mina eller dina eller vem som helst förhoppningar. Som är ju neither here nor there. Men det andra är någonting som hänger ihop med någonting större än jag, med någonting annorlunda än jag. Mm. Så hopp har precis som kärlek att göra med det som är annorlunda. Mm. Som kräver utforskning, som kräver perspektiv, som kräver rörelsen, som kräver dynamik. Därför titeln. Mm. Just det, precis. För du skriver om det som en dygd, en Guds gåva. Och du är även inne på, inspirerad av Dalfert, att det skulle vara ett mänskligt sinne. Ett mänskligt sinne för det goda. Kan du säga någonting om det? Ja. För det var en ny tanke för mig. Jag tycker att allt för ofta nu för tiden, det är ingen kritik, det är bara en observation, nöjer vi oss med det som vi uppfattar, som vi ser, de fenomen som vi har kunskap om. Men hopp öppnar upp för en kunskap som vi inte ännu har till fullo. Det öppnar upp för någonting som väntar på oss att utforskas, att ingå, en slags, som man vill, varats mysterium. Mm. Inte bara ett hemlighet som jag kan avslöja när jag öppnar fickan eller visar vad jag har där. Men mysterium blir ju allt djupare, desto djupare man går in i det. Så hopp är en inbjudan till framtidens mysterium. Mm. Att vi tar del i en framtid som vi inte behärskar, men som vi kan vara, som vi kan participera in, som vi kan vara delaktiga av. Det intresserar mig. Allt för ofta har både det kyrkliga livet eller det litterära eller det kulturella livet nöjt sig med det som vi har sett och beskriver det. Men jag vill också ha det med mig som jag inte sett. Det som drar mig in i framtiden. Det som ger mig rum, tid, språk, känslan. Jag nöjer mig inte med nutiden. Nej, just det, precis. Men jag skulle vilja borra lite djupare i det här med hoppet. Och du har ju ett fantastiskt citat där, tycker jag, på sidan 17 i den svenska översättningen. Där du citerar Anthony Kelly. Han gör ju distinktioner mellan hopp och optimist. Ja. Men jag läser det sista i det här citatet, så står det: det genuina hoppet däremot går alltid emot hoppet. Det tar sin utgångspunkt där optimismen når gränsen för sin räckvidd. Hoppet frodas där våra trygghetssystem visar tecken på att bryta samman. Betyder det här att en person som vars trygghetssystem har fallit samman av olika anledningar, eller människor som lever i ett land, ett samhälle som inte fungerar så bra, att de på något sätt är mer öppna för, eller att hoppet kan frodas där på ett annat sätt? Eller vad skulle du säga? Det kan vara, men det kan också kräva tid att komma till en sådan synpunkt. Om man tar några exempel. Johannes of Korsö, den spanske 1500-talsmystiker, när han satt i sin mörka cell där hans vänner och mittbröder har låst in honom, behövde tid att växa, att se detta som jag vill kalla radikalt hopp. Alltså när du inte har alla ställningar som bär dig, men där du ändå med en gång kan ta emot gåvan att se längre fram, att se djupare in, att upptäcka Gud på ett annat sätt. Detta, och upptäcka sig själv också på ett annat sätt. Detta radikala hoppet är det som vi kanske behöver i nödsituationer, men när vi har det bra tänker vi inte så mycket på det. Mm. Men som Søren Kierkegaard och andra har försökt visa, det mörka hämtar oss ibland och vi måste förhålla oss till detta. Men jag skulle också vilja kultivera det radikala hoppet när vi har det bra. Att vi reflekterar över detta så att när mörket kommer över oss, att vi vet vilka resurser vi trots allt har. Mm. Visst är det en sak att anticipera någonting, en annan att erfara smärtligt nog att vara stängd in, att vara låst in, att vara på psykiatriskt instängd, sjukhus och så vidare. Men jag tror det radikala hoppet är värt att vi talar mer om och inte bara väntar tills vi konfronteras med dess nödvändighet. Mm. Och det radikala hoppet, det beskriver ju du som samma substans som hopp, men intensivare. Hopp bortom allt hopp egentligen då. Ja.
Och du skriver på sidan 36 att vi kan bara närma oss det radikala hoppet genom handlingar i tillit och radikal kärlek. Ja. Jag tänkte på, jag läste i morse att Demokraternas presidentkandidat Joe Bidens hustru Jill Biden höll ett tal igår som blev väldigt uppmärksammat, och där hon ju berättar om hur Joe har klarat sig genom stora katastrofer, personliga katastrofer. Han förlorade sin första familj i en bilolycka och sen dog hans och Jills son i cancer. Och hon valde i sitt tal att fokusera på hur just Joe har klarat de här katastroferna då, genom att raka sig, ta på sig kläderna, sätta den ena foten framför den andra och gå ut. Men sen skriver hon, eller sa hon också, att med kärlek, förståelse, små vänliga handlingar, mod och en orubblig tro. Och då tänkte jag lite på ditt citat, men skulle du hålla med om det sista där med den orubbliga tron, eller skulle du byta ut det mot hopp istället? Nej, alltså det... Jag är inte mot tron, men jag vill ha en mer dynamisk förståelse av tron. Det är inte bara katechesen. Jag närmar mig tron som Jill Biden, Joe Biden, men också som den unga Martin Luther, som skilde mycket tydligt mellan tron som en relationsgåva å ena sidan och tron som alla möjliga sanningar som vi förväntar sig ja till å andra sidan. Mm. Det ena är ytterst än det andra, men jag tror att tron som relationsgåvan är viktigare än det andra. Ja, just det. Det andra är i bästa fall en stöttepelare, men när vi befinner oss i alla möjliga katastroferna hjälper oss det inte med katecheserna. Det hjälper oss med tillit och den kärlek som vi har redan erfarit och har en förnimmelse av att den kan bli stor och tillitsfullt om vi ger oss händen. Men detta kräver mod, precis som du sa det. Modet kanske borde jag i boken ha lyftat fram mer än jag har gjort. Jag kommer att göra det i nästa bok om tron, för detta är viktigt. Paul Tillich, en tysk-amerikansk teolog, har skrivit om the courage to be. Jag skulle gärna vilja skriva the courage to hope. Just det, precis. Martin Luther, jag nämnde du nu, för att jag minns det. Långt tillbaka och inte var precis han skriver det. Men jag minns att jag fastnade en gång för att jag hörde att han har skrivit eller sagt vid något tillfälle, eller troligtvis både och, att relationen till Gud, en människas relation till Gud, den är också beroende av att människan i fråga får sina förhoppningar uppfyllda till viss del. Man har mat på bordet, man är inte ensam, man hittar någon att leva med och så vidare. Annars så kommer liksom den här relationen att skadas då. Och du nämner ju också, om jag förstod dig rätt, med Terry Eagleton där, att liksom hoppet måste vara underbyggt på något sätt. Jag förstod det lite som att han menade det där samma. Och i din bok så det blir ju en praktik av detta. Du kallar ju det också för hoppets praxis. Kan du säga någonting om det? För det blir ju på något sätt en sändning för människan här, eller ett ansvar, en uppgift för oss när vi... Hopp är ingenting teoretiskt, hopp är en relation. Mm. Vi människor står alltid, om vi är medvetna eller ej, står i fyra ömsesidigt beroende relationer. Relation till varandra, annars hade vi inget språk och ingen kärlekserfarenhet. Vår relation till Gud, vår relation till universum, naturen, skapelsen, helheten. Och vår mest problematiska relation, den till oss själva. Mm. Vi har ju ingen besittning av en enda av de relationerna. Alla de är dynamiska och beror på varandra. Och hopp är det som uppstår ur samspelet av detta relationsnätverk. Av alla de här relationerna. Och det är en praxis. Jag använder det grekiska ordet praxis, som är lite konstigt på svenska. Men med det betyder man någonting som vi gör, men som vi samtidigt också reflekterar över. Det hör ihop. Och det är de små steg, det är det vardagliga. Hopp är en vardagligt fenomen. Men ett fenomen som inbjuder till fördjupning. Och det är det jag försöker ge människor mot det. Att fördjupa sig i hopp och se vilka möjligheter, vilken framtid vi har att dela med varandra. Därför är jag så kritisk på det svenska ordbruket när vi refererar till människor som individer. En individ kan inte hoppas. En person kan det. För en person är definierad genom sina relationer. En individ är definierad att kunna räknas utan relationer. Mm. En individ har ingen hopp. En person har hopp. Men i detta så blir det ju också ett slags oändligt ansvar för oss människor att liksom se till att skapa förutsättningar för
hopp. Alltså att alla människor ska få förutsättningar så att de kan leva i en relation till Gud och tillit till medmänniska och till Gud. Och, så det blir också ett uppdrag i det här. Det var det ordet jag letade efter förut. Ja, det är en kallelse. Ja. Det är en kallelse. Ja, du uttrycker det bättre än jag kan göra det. Ja, det är någonting som vi har gemensamt. Jag tänker på P.O. Enquists Nedstörtad ängel. Det är min favorittext av P.O. Enquist. Och de sista raderna är: bara gemensamt kan vi lösa uppgifter. Just det. Hopp är en uppgift som vi bara kan kultivera, närma oss gemensamt. Just det, ja men precis. Och nu sitter vi ju här då i svenskkyrkligt sammanhang, så att föra in då sista här i vårt samtal. Jag tänker ganska återkommande när jag läser din bok också på Dag Hammarskjölds Vägmärken, och inte minst då hans ord om hur tron som försanthållande har drivit många ut i mörkret, som han så fint skriver, tycker jag. Vad skulle hända, tror du, om hoppet betonades mer i kyrkan och de enskilda församlingarna? Ja, jag tror vi skulle bli mer nyfikna på vad väntar oss än bara nöjda eller missnöjda med det som vi har. Hopp ifrågasätter jag det vi har. Inte på det meningen att vi ska vara olyckliga om vi har mat och vin på bordet. Men det räcker inte. Det tillfredsställer inte all vår längtan. Hopp ger uttryck för den längtan som vi vill dela med varandra. Mm. In den längtan som jag vill ha för mig själv. Så hopp drar oss ur oss själva till varandra, till Gud, men också till universum. Och det intressanta, om man reflekterar, som jag försökte lite i de första kapitlen i boken, reflektera lite över varför har vi satt de sista 2000 år så mycket förhoppning att jag räddas från denna världen i någon slags gudomligt himmel. Då har vi glömt att Gud har skapat denna värld, och denna värld har en betydelse. Så kanske är vi egentligen den första generationen i kristendomstraditionshistoria som ställer frågan: aha, vad är skapelsens hopp? Vad är skapelsens framtid? Hur tar vi del av den? Vilket ansvar har vi ekologiskt genom att vi delar hoppet också med universum? Och det har vi ju bländat ur vår trostankar för allt för länge. Och nu håller vi som tyvärr på i vår generation att tänka om detta. Och därför tycker jag också det är viktigt att börja med kärleken och skapelsen där. Och inte bara med tro som försanthållande av någon slags ideologisk himmel. Som den schweiziske psalmförfattare Kurt Marti säger: den himmel som kommer är inte den himmel som är. Så även här måste vi öppna oss för ny himmel och nytt jord. Just det, ja men precis. Ja, men, och jag får väldigt mycket också associationer till Walter Brueggemann och tankarna om de här fyra relationerna som han skriver om, men också då skapelsen som en pågående process. Och jag tänker i det du säger nu att människan kanske inte har skapats sen. Den kanske skapas nu då, förhoppningsvis. Eller vad tänker du? Vi får vara del av det. Ja, precis. Stort hopp. Ja, men precis. Ja, vad blir det framöver då? Kommer det att bli en tredje del här nu i det här projektet? Ja, det är ovalent om jag får tid och rum. Ja, jag hoppas på det. Ja. Det ska jag kalla på engelska the gift of faith, alltså trons gåva. För att också understryka att tron är ingenting som vi fabricerar. Men precis som den unge Luther sa, det är någonting som vi kan ta emot. Mm. Och då funderar, vad är då kärleks, hoppets och trons anspråk på sanning? Och har vi de adekvata sanningsdefinitionerna i vårt samhälle idag? Eller är sanning bara någon slags fysikaliskt ingenjörskonstverk? Eller är sanning någonting som också har en manifestationskaraktär som traus in mer djupt in i den stora verkligheten, även den biten som vi inte behärskar och kommer aldrig att kunna behärska? Så jag är intresserad av, om man så vill, skapelsens och varats mysterium. Och den sanning som öppnar sig, som visar sig i den. Och få ord för att kunna förbereda oss för denna resan som vi bara kan göra tillsammans. Men för att kunna göra det behöver vi först rum och framtid. Därför behöver vi hopp först innan vi går djupare in i tron. Ja, tack så mycket, Wernersson Rohn. Detta får bli slutorden för det här samtalet. Tack så mycket för din lektyr och dina frågor. Tack för en jättefin bok.